Uppgift 9. Om x2 upphöjt till minus 10x skrivs x-5 minus upphöjt till 2-25 minus kallas detta att x upphöjt till 2 minus 10x. Ja, e, skulle kvadrat komplettera a då. x2 upphöjt till minus 10x. Vad det kan göra är att ta den här och sen kvadrat. Och Sen naturligtvis, vi har också exakt samma här. Därför det är noll. Uh, vi hade den här från första början och det här är noll. Om man har gjort den så so x upphöjt till två minus tjugo x Lika med 100 därför att 20 dividerat med 2 är 10 petil 200 minus 100. Om man har gjort den här prio-tep, det är en kvadrat. Det vill säga x minus 10. Det här är 20, det är inte 2 i kvadrat minus 100.

så det är 0 ändå. Så att förenkla så har vi x upp till 2 adderar med 5 x adderar med, vad blir det? 2, eller, oh, 6, 2,5 eller 6,25 är det. Minus 6,25. Har man gjort den så har man x adderar med 2,5 i kvadrat. Det är bara den som ni ska ta. Ja. Därför när ni ska kvadra där blir det 625. Minus 6,25.